Det ser bra ut för det här laget, trots väskdebatter och allting. Hur har ni laddat för ikväll då? Vi har pratat ihop oss och vi har ätit middag ihop. Och Monas kontor. Ja. Ingen särskild spelstrategi? Nej, jag har försökt att få dem att titta på bandy-VM, men de vill inte. Okej. Okay. Och väskan var med. Okej. Okay. De leder fortfarande över er, även om det inte är så mycket. Det beror på vilken opinionsmätning man tittar på. Ja, precis. Men nu börjar ju valåret och jag tror ju att det är så att ju mer vi visar upp oss och visar vår politik, desto mer vinner vi på det. Och på samma sätt, ju mer de visar upp sig och visar upp sin politik, desto mer vinner vi på det. Fredrik Reinfeldt, hur funkar du? Blir du liksom triggad av när det är lite motgång som nu, eller? Ja, det tycker jag. Det känns som framtidstron är på väg tillbaka i Sverige. Det känns väldigt men bra. Nu är det bäst vi kör igång, vannan. Ja, vi gör det. Mm. Varmt välkomna till TV:s första partiledardebatt valåret 2010. Fram till klockan 22 med avbrott för Aktuellt så handlar det om burkor, elräkningar, skolbetyg och pensioner. Och vad menar partiledarna egentligen med skattechock, stupstock och fusköverenskommelser? Jag hoppas att ni ska få svar på de frågorna. Hela debatten sänds och direkt kommenteras live på svt.se. Framtiden för kärnkraften är plötsligt oviss igen sedan det visat sig att regeringens överenskommelse om att behålla kärnkraften vilar på skakig grund. Fyra centerpartister var egentligen emot uppgörelsen har det visat sig. Och åtminstone två av dem säger att de kommer att gå emot sitt parti när frågan ska avgöras i riksdagen. Om alla fyra går emot sitt parti, ja då faller hela kärnkraftsuppgörelsen. Maud Olofsson, vad är det som håller på att hända? Ja, vi ska lägga fram en proposition som är en konsekvens av den uppgörelse som vi slöt i fjol. Som handlar om kärnkraftsföretagens ökade ansvar för säkerheten. Som handlar om möjligheten att byta ut gamla reaktorer mot nya. Men nu tänker jag snarast på att när du sa inför, när ni presenterade uppgörelsen sa du att det hade hela din riksdagsgrupp med dig. De stod bakom det här. Mm. Men det gör de ju inte. Ja, men det var ju så här att det var en som röstade emot. Hela övriga gruppen röstade ju för detta. Och när ni säger att det är fyra som inte tänker rösta så är inte det en korrekt uppgift heller. Och ingen av dem har sett den proposition som kommer, så vi inväntar väl propositionen. Och jag tror att de flesta är väldigt glada över det som händer nu. Därför att nu ser vi det förnybara bygga ut. Och de som då är kritiska till kärnkraften kan ju känna sig lugn med det. Och de som då tycker att kärnkraften måste också spela en roll i energipolitiken här framöver kan vara nöjda med det. Och det är ju långsiktigheten och kompromissen som är den viktiga delen. Men kanske att många väljare undrar hur trygg den här överenskommelsen är. Du beskrev det själv som en historisk uppgörelse. Mm. Det verkar som att de verkligen vilar på en ganska skakig grund. Nej, det gör den inte. Den här kommer att gå igenom i riksdagen, det är jag helt övertygad om. Och det handlar ju om att skapa långsiktiga spelregler för svensk industri men också för svenska konsumenter. Och den här vintern har väl mer än något visat att vi behöver kompromisser och långsiktighet. Och nu byggs det mer vindkraft än någonsin i Sverige så att vi också kan få ett tredje ben att stå på. Inte bara kärnkraft och vattenkraft för vår elförsörjning. Mm. Mona Sahlin. Kärnkraften, energi och... Eller rättare sagt så här, för att kunna klara både jobben och den stora viktiga energiomställningen så står ju vi tre på en väldigt trygg grund. Där både hela klimatarbetet, investeringarna, energieffektivisering, möjligheten att verkligen få fram de nya förnybara energikällorna och avveckla kärnkraften i lugn och ro i takt att man kan ersätta den med annat. Och jag hoppas verkligen att många väljare och kanske också Maud Olofsson kan komma tillbaka hit till den här sidan. Där det verkligen är möjligt att göra Sverige till ett föregångsland. Vad säger du om det som har hänt nu som visar sig att inte alla centerpartister står bakom det här? Att det faktiskt finns en möjlighet till en annan utgång i den här frågan? Jag skulle kunna kalla det för en fusköverenskommelse. För den höll ju inte mycket längre än bläcket sattes in på överenskommelsen. Det är tragiskt. Men vi har ju röstat igenom den här överenskommelsen redan i juni. Så den gäller ju. Det här är en konsekvens av den överenskommelsen. Och låt mig påpeka att det som Mona Sahlin står och drömmer och önskar, det gör ju vi. Vi investerar mer i förnybart än någonsin. Mer vindkraft än någonsin. Vi fördubblar anslagen till energieffektivisering. Vi har underlättat för de som ska bygga det förnybara. Och vi bygger bioenergi, kraftvärme mer än någonsin. Det är bara ni som inte har lyckats enas ens en gång om energipolitiken. Därför ni har ingen gemensam energipolitik. Och det märkte vi när vi diskuterade det med er.
Vi har en gemensam energipolitik och dessutom en väldigt stark inriktning mot klimatfrågan. För att det är ju det här handlar om. Både att kunna få fram fler aktörer på elmarknaden, få fram bättre konkurrens, få fram fler investeringar i det förnybara och samtidigt binda ihop detta med den viktiga jobbfrågan. Det finns här. Tydliga, beräkningsbara, tillitsfulla besked från tre partier. Får jag bara ställa för tydlighetens skull en fråga till Maud Olofsson här. Det återstår ju en omröstning i riksdagen om kärnkraften. Och det finns ju centerpartister som säger att de inte kommer rösta för partilinjen. Vad säger du om det? Jo, men vi har ju röstat igenom energiöverenskommelsen. Det återstår ju en omröstning, eller? Jo, men det handlar ju om, ska kärnkraftverken och bolagen, ska de ta ett större säkerhetsansvar? Men vad händer om du inte får alla med i den omröstningen? Jag är helt övertygad om att det här kommer att lösa sig. Men flera säger att de inte kommer rösta med dig. Ja, men jag är helt övertygad om att det här kommer att gå igenom. Därför att även de som är kritiska till det som händer med kärnkraften vill ju ha ett ökat säkerhetsansvar för kärnkraftsbolagen. Den här senaste tidens händelser som har skett visar ju att det behövs. Hur ska du övertyga dem? Genom saklighet och med kunskap om hur vi också kan ställa om. Därför att jag tror så här, det vi behöver i Sverige, det är långsiktighet och mindre gräl. Vi har bråkat inom alliansen med oppositionen. Och vad har det gett effekt? Okay. Jo, jättestor osäkerhet. Sluta gräla, gör det vi gör så ska, ja, kan vi också skapa trygghet. Ni är oeniga i ditt parti, det är det handlar om just nu. Fredrik Reinfeldt, det tar jag hand om. Hur, du tar hand om det? Mm. Vad tror du? Kommer hon ta hand om det? Kommer hon klara det? Ska vi först komma ihåg att detta är ju unikt det som har skett. Svensk inrikespolitik har varit drabbad av svårigheter med energipolitiken sedan 70-talet. Nu har vi alltså en samlad regeringspolitik som är långsiktig. Där Centerpartiet och Maud Olofsson har förhandlat väldigt väl. Och fått på plats mer utrymme för att öka det förnybara än vi har sett tidigare. Vi får en politik byggd på tre tydliga ben. Det är långsiktighet kring detta. Det är det svar som de som oroar sig för jobben, som industrin vill ha. Och det har inte den andra sidan något färdigt förslag för. Skillnaden mellan oss i de här två olika grupperna är att vi vill satsa betydligt mer än de här på förnybar energi. Vi vill satsa mer på vindkraft, vi vill satsa mer på energieffektivisering. Vi vill göra om ROT-programmet så att det gäller också för hyresfastigheter och flerfamiljsbostäder så att vi kan få en effektivisering på alla nivåer, både i villor och annat. Vi vill satsa mer på småskalig energi också. Och vad de har kommit överens om, det hann ju inte torka bläcket innan det visar sig att Björklund säger att han vill ha fler. Mer än 10 reaktorer. Medan Reinfeldt säger att han vill ha 10 och må. Det beror på vilken dag man frågar hur många hon ska ha. Det finns ingen överenskommelse där som håller i framtiden. Utan vår linje är mycket mer enig och mycket tydligare för att ställa om till säker förnybar energi i framtiden. Lars Ohly, ni är överens säger ni. När stänger ni då nästa kärnkraftverk? I takt med att alternativen växer till. Vi har samma överenskommelse mellan oss tre som vi tidigare hade mellan Socialdemokraterna, Centern och Vänstern. Det var alltså en blocköverskridande, långsiktigt hållbar överenskommelse som handlar om att kärnkraften inte är framtidens energikälla, men att vi måste se till att alternativen växer till innan vi ställer av kärnkraftverk. Vad har vi tidsperspektiv här då? Jag tror att det kan gå snabbare än vad man tror, bara vi får fart på alternativen, bara vi får fart på tillväxten av den förnybara energin. Och vad betyder det snabbare än du tror? Ja, där finns både solenergin och vindkraften och vågkraften och biobränsleproduktionen som idag växer till. Och jag tror att vi talar inte om kärnkraften som en stor energikälla i framtiden. Den kommer att avvecklas. Jan Björklund. Obama gör det. England gör det. Frankrike gör det. Finland gör det. De ersätter nu de gamla kärnkraftverken från 70-talet som är på väg att tjäna ut med nya kärnkraftverk. Och vi står ju inför samma situation. Hälften av den svenska elförsörjningen kommer från kärnkraft idag. Men om 10-15 år så kommer de svenska kraftverken behöva stängas igen av åldersskäl. Hälften av elektriciteten försvinner. Vi bygger ut vindkraften nu. Men det är klart, det finns ingen realism att tro att vindkraften som idag står för ungefär 1% skulle kunna ersätta kärnkraften som står för 50%. Vill vi ha elektricitet till vår basindustri i framtiden så behöver vi nya kärnkraft. Det var Tage Erlander, det var Olof Palme, det var Ingvar Carlsson som byggde ut den svenska kärnkraften för jobben.